Ja, som ni vet så var vi i Berlin och anledningen till detta var alltså 30-årsminnet av, eller jubileet ska man kalla för, av vårt rally i 1987. Det är så länge sedan så känns det som 1800. men och det här knyter an lite grann till det som Jan Peter var inne på, så att det var inte helt... Så jag själv var i Berlin förra året, men annars har jag inte varit på Berlin på 30 år. Och bara för att säga kort till de yngre, så vet ni väl om att Berlin var delad i öst och väst. Det var som mellan Nord- och Sydkorea, det är liksom den speciella gränsen mellan Warszawapakten, Sovjetunionen, kommunismen, som ni inte har upplevt yngre, stod mot västvärlden, och den gick just i Berlin, och det var moment där som var väldigt dramatiska, och det fanns en mur där som separerade de två länderna, städerna och länderna och civilisationerna åt, kan man faktiskt säga. Och den byggdes upp, det var ju följd av andra världskriget, som ni vet, där västmakterna kom in som då samarbetade med Sovjetunionen för att bekämpa nazismen. Så delade man upp det i olika zoner, och alla kunde förenas utom Sovjetunionen, för de hade en annan syn på demokrati, en annan syn på mänsklighet, en annan syn på människan. Och sen vet vi då att Sanitar, som är gud av återupprättelsen, var väldigt bestämd med att kommunismen var ett problem. Alltså det var inte bara ett politiskt problem. Man kan säga att det var ett stort existentiellt problem. Därför att kommunismen sa många bra, fina saker om fred. Alla ska jobba tillsammans, kvinnors rättigheter, sociala rättvisa, många bra saker. Men de förnekade Gud, och därmed också förnekade människans andlighet. Så därför var det en hjärtefråga för far och för mänskliga providensen. Så det här är bakgrunden. En annan viktig sak är ju också det att ingen trodde på att den här muren skulle falla. Man hade accepterat den. I början så, den byggdes som sagt för att många från Östberlin flydde från det här systemet, förtryckarsystemet. Och till slut så kunde man inte tolerera det i öst. Det var ju pinsamt, så man byggde upp den här muren för att hålla människorna inne så de inte kunde fly. Men man rättfärdigar det. Det här är också något intressant hur man använder politisk retorik. Man rättfärdigar här med att kalla det för en antifascistisk mur. Det var inte för att hålla inne människorna inlåsta, utan det var att skydda människorna av all välvilja mot den hemska kapitalismen som egentligen var en fascism. Så det ska tänka på murar, det var en antifascistiska mur. Därför stod den där, och den blev som ett monument. Och när vi gick och demonstrerade, jag kan ta bakgrunden helt enkelt bara, då var det ju så att det var mycket kritik. Karp gjorde det här, dels på grund av kyrkan, men dels också folk tyckte till slut att de accepterade den här muren. Och den var så overkligt, och jag var ju med där, många fler av er var där och demonstrerade mot den här muren, och det gjordes många betingelser mot den här muren. Och så är det så overkligt att 2 år senare så raserar den här muren. Och nu ser man ju knappast några spår alls av detta. Och det var så fantastiskt att komma tillbaks. Och här ser vi några bilder av några Blue Tuna Band, och de har inte jag sett på 30 år. Någon där, Druma kom bara säga hej, sa han till mig liksom, så här, det var som igår, förra veckan liksom. Det var roligt. Och andra vill jag faktiskt hälsa på, jag känner dem inte så väl, men Druma kommer jag att prata med några gånger. Så det var roligt, och det var liksom så här, man återupplevde sitt gamla liv igen liksom. Och så satt de och spelade där, och då såg jag annorlunda ut. Men ändå var det som för 30 år sedan liksom. Och jag kan gå igenom lite bild. Det här är ju då och det här är ju Dieter Schmidt, och det var ju liksom, jag var ju karprepresentant på den tiden för Sverige. Och han var karpledare där och var just med i Jodjenem. Och det var som gammalt, som man, det var inte riktigt som 30 år sedan, men det var nästan så, det var så märklig känsla faktiskt. Och det här är Berlin Tour, en väldigt känd plats. Och det här var ju muren precis bakom den här. Så det här är faktiskt östsidan av Berlin. Och jag vill bara säga att den intressantaste delen av Berlin är faktiskt gamla Östberlin. Och staden är ju en helt annan stad idag, och friare stad, väldigt populär stad. Har blivit en metropol verkligen i Europa, och det är ju tack vare muren är borta. Hade muren varit kvar så hade det varit strypt staden. Och här då, så gjorde vi en Peace Road bakom här, så gick vi och marscherade.
det här med de yngre, jag överlåter för China och Kim att prata lite grann om det som händer nu. För att det var väldigt roligt också att naturligtvis, i en bakgrundsbild, det var roligt att se de här som lite nostalgitripp. Men jag var också väldigt roligt att se de yngre och återuppleva det här igen. Och man pratar ju väldigt mycket om att muren är borta, men det finns ju fortfarande murar. Muren, där är vi i Malin, ja. Det är kul att se henne. Och muren är borta, men det finns ju flera andra murar. Och vi vet att det finns en mur i Jerusalem mellan Palestina och judar. Man kan säga att det finns en mur mellan människan och Gud, mellan olika kulturer. Men det framförallt också talar man ju väldigt mycket nu om muren mellan Nord- och Sydkorea. Så att den här bilden som Jan Peter målade upp, är en väldigt initierad, bra bild. Men det kanske lite man skräms av den. Personligen oroar jag mig inte för det här. Jag tror ibland är det faktiskt så att det behövs en konflikt för att skapa fred. Vi måste alla problem i yttersta tiden måste komma fram till ytan. Annars kan det aldrig bli någon riktig försoning. Status quo fungerar inte i Guds providens. Så det måste brytas ner den här muren. Och det gör den genom att frågan lyfts upp. Så att jag tror faktiskt att om vi gör rätta betingelser nu så kan den här muren mellan Nord- och Sydkorea på ett fredligt sätt lösas upp. Det är ingen som tror på det. Och det var på samma sätt som 87. Ingen riktigt vågade tro på det, men vi gjorde det. Alltså att tro på Gud, på samma föräldrarna, så lyckades vi bryta ner den muren. Och det var faktiskt väldigt andligt alltihopa. Det är klart att det var yttre, men det var så mycket tillfälligheter man läser om det. Och så, det är märkligt inte vad det skedde. Och Västtyskland, som ni vet, var inte alls beredda på att förena öst och väst. Men helt plötsligt bara skedde det liksom. Det var verkligen som ett mirakel. Och jag tror att samma sak kan ske mellan Nord- och Sydkorea. Men jag vill lämna över till de yngre här nu som var med mig. Och det var väldigt roligt att de var så entusiastiska. Så förmedla era. Ska vi ta bild? Ja, det var... jag kan börja med att säga, jag var i Berlin med mina föräldrar förra året. Och jag förstod inte hur mycket arbete som lades in i det här med Carp Rally. Så pappa, när han kom till Berlin, han bara, jag har inte varit där för 30 år sedan. Allt är så annorlunda, det är ingen mur längre. Oj, vad är öst, vad är väst, vad är öst? Och jag bara, det är Berlin liksom, move on. Men sen så när man var där nu så insåg man bara, okej, jag förstår varför pappa var så himla engagerad. Det är verkligen så sjukt att det var så mycket jobb som lades ner. Man såg videos från när så många av er gick och protesterade, folk kastade stenar och bara fascister och så. Det var helt otroligt. Det är svårt att tänka sig att det var bara för 30 år sedan att det var en mur som var så stark. Och det var, jag tycker också för att hela mitt liv har jag, inte hela mitt liv, men under min gymnasieperiod så gick jag i en skola som var otroligt dominerad av kommunistiska tankar. Att folk i min klass var väldigt, kommunismen det är det sanna vägen. Det var jättemånga som pratade så. Och när jag ser videos nu av folk som försöker gå över muren och som blir mördade, och det var bara så verkligt när folk hade gjort filmer av det, hur man såg det framför sig, då blev det så starkt hur folk kan försöka få tillbaka de här tankarna igen. Och det är väldigt skrämmande att folk ser nazismen som en fortfarande otroligt hemsk grej, men kommunismen är socialt accepterat, fast det båda är minst lika hemska. Och det är väldigt skrämmande faktiskt. I alla fall, men så det var ändå lite trevligt att se, liksom, man såg pappas generation och de bara, kul att se. Så fick man, det var lite som att bara, det här är de pappa hängde med, okej. Men det som var så, Hyojinims barn var där, eller 2 av dem. Och något som inspirerade mig var hans son gick upp från ingenstans på scenen och bara sa, jag bara kände, jag tror kanske det är Gud som försöker säga till mig, men jag vill verkligen dela med mig någonting. Och då började han prata om att det är så härligt att se så många här, men vi pratar alltid om Vision 2020 och att vi ska, vi går vidare, men vi ser inte runt om oss och ser hur många second gens som faktiskt håller på att lämna. Folk blir bläst och sen går de. Second gens som bara försvinner, men man liksom vill bara ignorera det, man bara går fram och fram. Och man måste liksom stanna upp och säga, okej, men vad är det som går fel? Och liksom prata med varandra mer och prata mer om, alltså något som är väldigt tabu nu för tiden i Sanctuary Church. Man ska inte döma folk som går med där, men man måste prata för att folk är förvirrade.
Och när man är förvirrad så går man mot andra ställen och så lämnar man bara. Så istället för att göra det så måste vi verkligen våga prata med varandra och våga se vad som går fel. Och han inspirerade mig så mycket och sen så då blev jag så bara wow, de som gjorde den med Berlinmuren, vi kan ju bara stå i Nordkoreas mur och bara vi vill få ner det. Och jag blev jätteinspirerad liksom. Jag märker okej, jag måste ta det lugnt lite, inte så här springa dit och Men alltså ja, det var väldigt inspirerande så jag kände så här men om de fick ner Berlinmuren då kanske vi kan få ner Koreas mur och så blev jag så här second chance, nu kan vi göra någonting. Nästa så år. det var precis. Så han sa i alla fall att vi kan inte bara drömma utan vi måste faktiskt göra. Och att det är så lätt att säga Vision 2020 men vi gör ingenting och vi kanske måste verkligen ta hand om oss second chance först innan vi försöker få in massa nya. Ja, men det var det jag ville säga i alla fall. Men riktigt vad mer man ska säga nu när Kim har tagit ordet. Det var väldigt bra sagt. Vi pratade väldigt mycket om det här också när vi var i Berlin. Jag och Kim, vi hade många diskussioner om... Hörs ni? Nej. Så. Ja, 16 timmars resa med tåg till Berlin med Jolins. Väldigt trevligt. Jo, men... Ja, alltså... Men det är sant, vi såg ju den här. Jag har inte heller tänkt på det här med mycket med Berlinmuren. Det var ju så här, men det kalla kriget, okej. Ja, de byggde en mur och sen... Ja, det var väl det typ. Men alltså, det är så mycket mer man kan förvänta sig liksom. Ja, alltså jag blev väldigt rörd när jag var där för att alla som satt och lyssnade på alla tal och testimonier och sådär, alltså folk grät. Alltså det var verkligen, det var jättefint att se. Det var first chance då alltså. Och det är inte ofta man ser många first chance äldre och män som gråter. Det var det jag såg mest. Jag bara, det var många, för jag kollade runt och jag bara, det är verkligen folk, verkligen, alltså de har verkligen upplevt det här på riktigt och vi kan aldrig förstå vad de har upplevt, för vi har inte upplevt på det sättet. Och ja, videos med Hyojin när han gick dit och alltså hans tal var ju helt, alltså mycket passion och bara inspirerande och bara ville förmedla och bara, ja men, ja, vad var han sa till de som demonstrerade mot, alltså det var många som demonstrerade mot och var väldigt såhär against och ville bråka och då sa han, ja men även Gud älskar, även er så älskar Gud. Gud älskar alla och också er. Så kom till oss. För att Gud älskar er också, även om ni är emot oss. Och det är det jag tänkte, men alltså han ville verkligen att alla skulle vara med. Och varför ska vi ha en mur? Varför vill ni ha en mur för? Så det hjälper ju ingen att ha en mur framför oss. Ja, tänkte jag också... Jo, alltså murarna. Då pratar de också om murarna i andra länder och andra... Alltså Korea, men också Mellanöstern. Och så var det en man från Mellanöstern som hade flytt från Syrien till Berlin. Och han var väldigt engagerad. Han pratade hela tiden om Mellanöstern, vi måste hjälpa i UPF och kyrkan. Och vi måste verkligen, vår community måste gå ihop och hjälpa Mellanöstern och få ner deras murar. För det är så mycket krig där och det angår inte bara dem, det är också för oss. Och att Europa har varit asleep for so long and we need to wake up. Typ det han sa. Finns det några mer bilder? Fanns det några mer? Oj, ja, norska flaggan där. Vi träffade någon från Finland också. Vi gick med dem och kände lite stolthet för våra nordiska länder. Men jag höll bara marschera där. Vi, till och med Kim insisterade på att prata med Hyojins barn. När vi gick tänkte jag måste prata med honom, jag måste säga till honom att han inspirerar mig. Ja, vi måste gå dit och bara okej. Så gick jag dit och han bara, ja men du inspirerar mig jättemycket och vi kommer från Sverige och vi kände verkligen att det här angår oss väldigt mycket, särskilt med community och våra second gen. Och han bara, ja det är sant. Det är verkligen så att vi förlorar så många second gen och vi behöver få dem att komma tillbaka. Och, bara, ja, men, och då sa jag till honom, alltså jag tror verkligen att vi behöver en ledare, en framtid och jag tror du kommer vara en väldigt bra ledare. Så han bara, ja jag hoppas verkligen det. Så jag bara, ja. Tror det. Så vi får blicka framåt och hoppas på det bästa. För det finns en framtid, även om många av oss inte kan se det riktigt. Så
för oss säkert så tror jag verkligen att det finns en ljus framtid för oss. Tack! Ja, det var mycket intressant att vara i Berlin nu. Och om man har varit där för 30 år sedan, då såg saker och ting mycket annorlunda ut fortfarande. Och alltså i dagens läge är ju det allra mesta borta. Det finns en rest av Berlinmuren kvar. Och ja, alltså för mig var det, alltså det hemska som hände i den tiden. Jag kände på något sätt, alltså det var verkligen fruktansvärt. Och vi såg ju en film där någon hoppade över muren och ville fly. Och ja, och det vanliga var att de miste livet på ett hemskt sätt. Och jag kände när vi gick där genom stan längs den där gränsen. Ja, alltså det var jag kände på något sätt det gamla. Och det var inte så lätt att ta. Men idag vet vi tiden går framåt och historien också. Men tyvärr blir mycket glömt. Men nu i den här situationen, vi hoppas att någonting liknande händer med de andra murarna som finns, särskilt den mellan Korea, Nord- och Sydkorea. Och berätta lite kort hur du körde lastbil till... ja, det kan jag göra. Alltså, folk vet inte vad du har gjort. Ja, alltså det var ju när jag var i Tyskland, då jobbades ju en hel del, gjordes kampanjer och så vidare i Berlin. Och vi gjorde en stor kampanj. Jag kommer inte ihåg vilket år det var. Men i alla fall, Paul Werner skickade mig till Berlin med lastbilen fullt med flygblad. Be, fasta och agera mot kommunismen. Och sen när jag kom till gränsen mot Östberlin, då fick jag stanna naturligtvis. Och då kom en lite kortare ganska tjock soldat eller gränsvakt, ja. Och sen fick jag öppna lastbilen och vi klättrade in. Och sen fick jag riva upp paketen. Oj, vad är det för något? Men jag kände ändå, han var på att han kände, ska jag släppa honom eller ska jag gå in men gå in till de andra. Och sen försvann han med exemplar vad jag hade i bilen. Alltså det var inte bara de där flygbladen utan också religiösa skrifter och böcker och sånt. I alla fall försvann han med en handfull exempel och ett tag senare kom han med en annan kille som betedde sig som en bitande hund.
och ja, alltså med den där första killen då rev vi upp en eller två paket. Men när han kom med den andra killen så var det att riva upp alla paket. Och sen försvann de med mera exempel av det som jag hade i bilen. Och ja, det... och sen sa de, ja, jag måste köra åt sidan. Jag stod fortfarande på där bilarna åkte igenom. Och sen, ja, det var inget så bra däcken. Och han, efter ett dag kom han, ja, det kan vara så att jag kan åka vidare efter ett dag, om en stund. Men han kom flera gånger och sa samma sak, men jag fick stanna kvar i alla fall. Och efter ungefär 4,5 timmar så kom han och jag fick mitt pass igen och jag kunde åka vidare. Och de kunde lika bra ha konfiskerat bilen och allting och stoppat mig i fängelset som de brukade göra med andra. Ja, då kom jag till slut till Västberlin och kunde lasta av. Ja, det var bara en liten historia, men det hände förstås mycket andra grejer på gränsen. Ja, tack.